Svenska fans är som galna. Vem är det vi har? Vem har vi här? Det är David Bodeström från Rättvik. Och är det mycket Rättvik här och kör? Sofia Bläcker gjorde ett dunderlopp igår. Det är jättekul. Ja, och hur många Rättvik är det som hejar här då? Det är inte många. Det är bara jag. Varför har du maskerat dig? För jag älskar Sverige, svenska skidlandslaget. Vem älskar du mest? Charlotte Kalla. Varför älskar du henne så mycket? Hon är en jättehärlig tjej med ett fint leende. Okej, vi säger så. Vi är igång här idag med sprintstafetten. Sten Nilsson och Ida Ingvarsson kör nu och det går bra. Vad tror vi om Ida och Stinas chanser idag? Det blir guld idag. Det blir guld. Härligt. He is the first medal of Pellegrino. Yeah, he's the first, but not the last. Not the last. I'm you, sure. What do you feel right now? What do you feel right now? I don't know. Yeah, you're happy. Yes, it's good. It's because Federico is a friend of us, so it's very, very nice to say that. How will you celebrate this victory? This night? Yeah. Maybe together? Yeah. All together. Dance, drink. Will you celebrate with Pellegrino? Yes, too.